23-38 är matte 2b och matte 2bc. Matte 2a 24-38 och matte 2c 23-37. Ni ser den här figuren då. Det är den som de pratar om. Pilonerna, brotornen, den här. På högerkusten bron har en form som kan beskrivas av Andragradsfunktionen. Y är lika med 56 plus 0,000344x upp till 2. Där Y är i meter är höjden över vattenytan. Här. Här är vattenytan då. X i meter, det är horisontal avståndet till symmetrilinjen genom B. Okay. Här är X. Vilket X är den här punkten B? Som vi tittade på den här punkten, där. Hoppas att ni ser den. Det här går genom I. Och när man går genom en punkt befinner sig i I. X är hela tiden 0. Så om vi svarar på A. Så X måste vara 0. Och sen B-punkten. B och C-punkten, den där punkten. Vad är x-värden på den? Den där punkten. Ser vi från där punkten till den där. Är hälften av den här. Därför det är symmetrilinje. Det här är också symmetrilinje. Så det måste vara hälften av den. Så x måste vara 1210 dividerat med 2. Och har vi 605 meter. Om man pratar på meter då. Så det här är 0 meter då. Okej, nu tar vi B. Tar vi en annan penna. B. Vilka koordinater är punkterna A, B och C? Ja, det ska vi titta. A och B. Då har de nästan exakt samma. De har exakt samma y-värde. Det här är symmetrilinje. De har exakt samma. B däremot, vi börjar med B. Det där är så enklaste är B. Så B är lika med. Nej, det är inte lika med. Förlåt. Kanske det är bättre att göra så här. Så har vi där. Okej. Då ser vi att här är origo. Ser vi. Och det ska vara höjden över vattenytan. Alltså den är höjden över vattenytan. Och det vet vi att den här, när x är 0, då har vi 56. Så 0 och 56 kan vi redan direkt säga. Och då kanske det är bra om vi räknar först. Så vi tittar på C, det är lättare. C. Ska vi titta. Y är lika med 56 multiplis I plus 0,000344 multiplicerar med vad sa vi? 605. 105. Det här är 605 i. I kvadrat. Så om ni följer mig med min räkning här nu då. Så har jag 56. Plus 0,000344 multiplicerar med 605 upphöjt till 2. Så får vi 181,9. Men jag skriver 182. Så sina då har 605 och 182. Och A, det var tvärtom va? Är det exakt lika långt, så negativ 605, men samma y-värde. Så.